publik. Om du känner för hoppan, så är du flyttad på hoppan alltså. Nu blir hoppan liksom då, det går så. Jag är hjärtat. Vad du vill känna klustan är så. Ensam är nöt och den tystade blod. Så först är den tystade så. Du vill förtyra livet. Sjöf, jag var ni bra. Resta kom du
sjunger honom kan vi vara utan. Nästa gång ni sjunger och fördömer deras gudar. Tänkte växa upp på andra sidan våra murar. För det bästa bomberna regnar som skurar. När människan exploderar och han huvas. Varför vill vi bura in honom på tuba? Nej, det finns en konflikt mellan dig och han som stupar. För det brinner Sverige pengar som betalar kuran. Istället för att hjälpa till stänger vi inget. Och känslan av att vi har skit. Men det ställer inget som vi säger. Åh, oj, vilken galenskap. Men då man blir till en soldat. Gånga lugn. När hungern förvandlas till att låt mig höra. I London är det bomba till tavan i hjälpen. Åh, oj, vilken galenskap. Drömmar av oss. Sveriges tyngsta trummor och bassektion alltså. Låt mig höra! Daniel, ge mig lite mer monitor uppe på scenen istället. Så, jag har en fråga. Jag frågar, klättrar vi upp eller faller vi ner? Har vi någon koll på vilken riktning vi färdas? När vi verkar leva på samma planet. Vi lever knappast i samma världen. Och den ena sidan solen går upp i söder. Jag tar gångerna. För den samma vägen är en omväg och vandra. Allt som kommer upp först att måste hjälpa en andra. Tiderna är hårda för den måste ståla samma sig. Istället för att hjälpa till stänger vi inget. Hela skiljet är låt bära allihopa sjungare. Men det blir kallat. Wow, vilken galenskap. När man blir till en soldat igen, ja. När hungan förvandlas till att ännu högre. I London är det bombattentat. Skellefteå, man är bra.